Linköping spelar i anses Almeda förbaskad när det är Rosseli Olsen. Och så trycker Almeda in Rosseli Olsen i Frölunda båset i utsidan och kant av elden. Och så hettar det till riktigt ordentligt. Och nu flyger nästan handskarna. Kolla det här. Niklas Larsson skogstoken på Almeda. Almeda som ville få till en utvisning. Och skickade Frölunda spelaren in i Frölunda båset. Och så släppte alla ventiler för Niklas Larsson. Miller är där också. Jag ska säga det också att det skedde utsidan av bild. Alltså Salmela tryckte in Frölunda-spelaren. Vi klarade det att han tryckte in Frölunda-spelaren i dörren. I båsdörren. Och det är klart att det kommer ju Salmela såklart att åka ut för. Frågan är hur man tilldömer det här. Det var inga kastade handskar men det var smockor i musk i luften. Här ser nu Salmela och Larsson som är riktigt förbaskad. Salmela som ville få med sig utvisningen i momentet innan.